Varmt välkomna till Tech Tank Day 2024. Nu som då så har Blekinge med sitt geografiskt strategiska läge alltid befunnit sig i händelsernas centrum. Och där ni nu har samlats på slottslängorna i Sölvesborg, där har svenskar och danskar krigat i århundraden om makt och om inflytande. Idag är vi omgivna av andra prövningar. Vi har ett tufft omvärldsläge, både ekonomiskt och politiskt. Vi står inför en historisk grön omställning. Vi står inför utmaningar när det gäller kompetensförsörjningen och vi behöver få fler människor att vilja bo, leva och arbeta i vårt fantastiska län. Och för att lyckas med det så krävs livskraftiga industrier och företag. Vi behöver en robust infrastruktur och vi behöver stabil elförsörjning och attraktiva bostäder. Allt det där hänger ihop och allt det där är viktigt. Vi är redan idag ett starkt exportlän och våra industrier går på högvarv. Och som ni vet så är prognoserna goda och antalet anställda ökar i flera av våra industrier. Behovet av att anställa ännu fler är jättestort. Och ändå har Blekinge större potential än så. En del av industrins starka tillväxt drivs just nu av den gröna omställningen. Och det krävs omfattande investeringar och förnyelse. Och är du med nu så får du konkurrensfördelar och du bidrar till att minska klimatavtrycken. Och är du inte med nu riskerar du att bli bortvald av kunden framåt. För att leva upp till kraven och göra nödvändiga förändringar krävs också rätt stöd. Och där är Tech Tank en viktig partner för dig i din verksamhet och i ditt företag och för oss i Blekinge som en stark aktör för samarbete och samverkan mellan industrier. För att fortsätta ligga framkant behöver vi hjälpas åt på olika sätt. Vårt omvärldsläge kräver att vi är framåtlutade. Och därför är Blekinges infrastruktur och kanske framför allt arbetet med Sydostlänken som nu pågår helt avgörande för vårt län och vår framtid. Som NATO-allierad och ganska ny medlem i NATO kommer också andra nationer att transportera både material och personer genom vårt län. Det ställer ännu högre krav på våra vägar, på vår järnväg och på våra hamnar. Det Blekinge har, det vi kan och det vi utmanas i är inte längre bara viktigt för oss själva utan viktigt för så många fler. Och genom att satsa på infrastruktur får vi även bättre pendlingsmöjligheter och alternativ att binda samman vårt län och expansiva närområden som är betydelsefulla för vår kompetensförsörjning. Med bättre infrastruktur kortar vi helt enkelt avstånden och gör det möjligt för allt fler att bo längre bort från det arbete som man drömmer om. Men NATO är också en möjlighet för oss för ytterligare tillväxt. Här finns stora möjligheter för Blekinge och för många av er som på ett eller annat sätt kommer att vara en viktig del i den satsningen för att stärka vår industri framåt. Det finns en fantastisk kraft i vårt län. Och när vi står enade i Blekinge och samarbetar för länets bästa så är vi också otroligt starka. Vår litenhet är vår styrka. Vår förmåga att sträcka ut handen och samverka med andra kommer göra oss ännu starkare och än mer konkurrenskraftiga framåt. Och jag hoppas att vi använder den litenheten, den spetskompetens vi har, det nätverk som finns mellan er och inom vårt län för att verkligen ta fram det bästa hos oss tillsammans. För att göra Blekinge ännu lite mer attraktivt. Och på så sätt hoppas jag också att den här dagen med Tech Tank Day i Sölvesborg ska både ge er ny kunskap, ny inspiration, energi såklart och många samtal er emellan. Tack!